Hejsan, nu har vi kommit över till Mars för några dagar sedan. Och jag skulle ha gjort en februarifavoriter, men det har varit så mycket upptaget så här, för jag har varit med dokumentärer, jag har varit i Stockholm och allt sånt där, så jag har helt enkelt inte hunnit. Nu ska jag då göra en, och jag vill bara säga att det är knappt någonting att visa upp egentligen. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 produkter liksom. Och alltså jag har inte riktigt använt så mycket olika produkter denna månaden. Utan jag bara använder det jag använder till vardag, så sen så knappt något mer liksom. Men när ni gillar sådana här videos så då gör jag gärna. Okej, då sätter vi igång. Jag har använt den här Mineral Infused Face Primer. Från Elf. Det är en primer som man lägger innan. Och den är i Claire. Sen ser de pumps och pumpar ut lite gel. Det som man lägger innan, och det är bra. Innan sminket då. Sen så har jag använt den här Elf Mineral Mist. Den tar jag efter jag har använt sminket så att jag håller. Sen så har jag använt den här Garnier Concealer som är min all time favorite. Liksom. Sen så har jag använt 3 stycken olika mascara ungefär. Eller typ, ibland kanske om något annat, jag vet inte. Ja, men då har jag använt den här Maybelline The Rocket Mascara. Ni känner nog igen den. Den tycker jag är helt fantastisk. Sen så har jag använt den här vattenfasta mascara från One by One. Den One by One Volume Express Waterproof Mascara. Och så ser den ut. Och sen så har jag använt den här The Mega Plush Mascara. Så ser den ut. Sen, till sist, har jag använt det här läppglanset från H&M. Och det heter Vanilla Glam och jag älskar det. Åh, jag älskar det. Det är typ i stort sett det jag har använt, liksom. I know, don't blame me, please. Jo, sen så har jag använt lite det här Face Stockholm rouget. Det heter Friendly. Så, det har jag använt någon gång. Jo, nagellack. Denna månaden har jag haft det här nagellacket. Från Face Stockholm. Det är Nail Enamel. Och sen så var jag tvungen, som ni såg i halvvideon från Stockholm, att jag var tvungen att byta. Kort lite, ja. Jo, jag har använt en till sak som är verkligen fantastisk. Det är det här från Face Stockholm. Det är en Lash Thicker. Så ser det ut. Och det är som en liten sak man lägger typ innan man lägger på mascara. Det är både som en primer. Men efter ett tag så får man ju tjockare ögonfransar. Så att den hjälper. Och den är grymt bra. Jo. Alltså av filmtimmet så fick jag ett hårspray. Och detta från Proffs. Och jag älskar det! Det är verkligen skitbra! För alltså. Det, jag kan inte beskriva det, men det är jättebra. Så, skyll inte på mig. Skyll inte på Hugo. Nej. Det här var nog den här videon. Så vi hörs. Hejdå!